Tjenare, dialektisten Benke tillbaka här. Idag så är faktiskt temat att jag låtsas vara från Södermalm i Stockholm. Eller möjligtvis... jag vet inte vad det heter, men Östermalm, Södermalm och så vidare då, va? Och just då tar jag mig till Falköping och jag har ingen aning om hur de uttalade namnet på deras språk, va? Men ser man här då, liksom, Pilgrimsleden, Falköping, Hornborgasjön, Varnhem. Då kan man till och med se ändå att det ser mycket bättre ut liksom, rent riskatoriskt, va. Sen för att göra saker mycket enklare som ni förstår så måste man kunna arbeta ut med skönt tema som i vanliga fall inte innefattar nya regler. Som jag sa till henne borta, han tyckte jag hade väldigt snygg och fin Nikon-kamera. Så att, ja, man får ju tanka ödmjukast liksom. Eller inte ungefär så, va, men... Sen sa jag då att jag köpte den på Södermalm i Stockholm, så nämnde jag att AIK var ett bra fotbollslag. Jag sa inte att det var det bästa fotbollslaget, för vi vet ju alla att Elfsborg är Sveriges bästa lag. På många sätt. Då sa han att han inte hörde det. Så sa han någonting med att, men de som bekänner det var de AIK. Nej, de höll på Djurgården. Man får improvisera lite grann. Men i alla fall, nu har jag tagit med här till Sankt Olofs kyrka. Jättemysig inredning. Jättefin plantering av växterna på utsidan. Rätt så mysigt sådär liksom. Själva kyrktornet där uppe. Oj. Det måste ju vara minst kanske 10-15 meter upp dit ungefär. Jag har haft med min drönare som har kört upp där liksom 20 meter rätt upp och ser hur fin kyrkan ser ut från så långt håll liksom. Men för att göra liksom en kort historia lång liksom, eller tvärtom menar jag. Så är det ändå så att när man väl är liksom på sånt här som man kallar det överklassafari, så kan man liksom se de nya ambitionerna för nya regelmässiga skäl, så att säga. På så sätt så blir det inte riktigt samma sak, även om man är i Falköping gentemot Stockholm, som då är Sveriges största huvudstad med hemför över 1 miljon människor. Och med tanke på det här ananasviruset så är de siffrorna väldigt radikala, så att säga. Även om man åker ner till Göteborg, som är Sveriges näst största huvudstad med hemför över 1,5 miljon människor, så ser man inte riktigt att det är samma sak. Då. För det är inte liksom, vad ska man säga, det är inte samma sak som att det är liksom överklassen i Stockholm. Det är inte riktigt samma sak i Göteborg liksom. Men i alla fall, jag ska ta lite bilder så återkommer jag om en stund. Kaching! Det var beige då. Tjena, då var man tillbaka. Nu är man här på Cesarstugan, en bit ifrån Falköping. Var det min mat som kommer? Det får vi se. Tack, jag är en podd. Och nu ska vi börja äta här. Jag har fått in en räksmörgås här för 119 spänn. Det är helt andra pris på Södermalm i Stockholm. Men ja, vi ses. Det är lite grann så här när man är liksom livsnutad och radikal östermalmare, va. Gud vad beige. Men mat smakade jättebra, det var jättemys inredning, urläckad belösning, lite sådär. Sen själva arkitekturen i byggnaden här som inte riktigt går att se, va. Men den är ju helt klarlagt bra, mycket bättre än det vi har uppe i Stockholm, va. Nu vet jag inte, jag tror hon sa att det finns bra för typ 150 pers här inne eller någonting. Det är ju nästan typ 10% av alla fotbollssupportrar i Bromma pojkarna.
Men som alltså, de är superrätta och så är ingen som bryr sig om dem riktigt. Det är så typiskt. Så man får liksom tänka utanför ramarna. För att det ska fungera bättre. Ja. Min kollega tog med sig lite fika här. Det är, gör inte så. Jävla nolltaxerare. I alla fall lite kakor, lite mysigt, smått och gott sådär. Mys och sådär, vet du. Det är rota fika, säger de. Men det är mycket bättre uppe på Södermalm, för där vet man vad man får betala för. Så vi ses lite senare när jag är på ett annat ändamål. Kaching! Radikalaste mannar. Överklassnitt. Så där, ja. Nu när vi är klara där inne så ska vi nytta oss till nästa delmål. Det är till någon slags utsiktsplats. Är i Falkenberg. Nej, inte Falkenberg. Förlåt, nu sa jag helt fel. I Falköping menar jag. Jag har lite problem med det tekniska här, men jag ska vara där om ett par minuter. Så att vi ses då. Så var man tillbaka och som radikal östermalmare så är man nu på de fina höga höjderna här i Falköping. Som ni kan se här. Jag menar en sjö, jag vet inte riktigt vad det är. Så kan man liksom vända kameran lite grann som man själv vill. Fina åskmoln också. Så det är väl det, tror jag. Här kommer lite bilder. Vi älskar Älvsborg, gör vi. Vi älskar
Blicken dansar och ler. Det är inte svårt att tralla med. Vi älskar Älvsborg, gör vi. Vi älskar Älvsborg, gör vi. Vi älskar Älvsborg, gör vi. Ja, Älvsborg älskar vi. Vi älskar Älvsborg, gör vi. Vi älskar färg, det vet ju var och en. Älvsborg, vi vill se er om och om och om igen. Och när ni gör mål, då blir det knall och explosion. Underbara Älvsborg är ett lag med tradition. Hej, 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 hej Älvsborg. Det är laget som jag är liten, hör ni till. Sen får alla andra faktiskt säga vad de vill. Och när ni har segrat och när guldet är i hand, då ska hela Ryavallen ta er i sin famn. Hej, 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 hej Älvsborg. Det är laget som det svänger om. Så där, då var man klar med detta stället. Bilder har ni sett i alla fall hittills. Så får vi se vart det bär av nästa gång jag är på äventyr. Så från en radikal Östermalmare på Södermalm i Stockholm. Nu sa jag fel, men det kvittar ju. Till någonting annat. Men vi ses i nästa video. Ha det gött från det sista en Bänke, en radikal Östermalmare. Överklassnytt.